Ermiwa, det är en dalgång som går i nordlig riktning. Och som ni ser så är det mer grönt här. Och det är för att, just för att dalen är nordlig. Det är ju på det här viset att vi befinner oss på den 28:e breddgraden. Och det är den samma som Sahara. Utan de nordostliga vindarna som kommer in med fukt, nordostpassadvinden, så skulle Kanarieöarna också vara öken. Det är höjden över havet på öarna som gör att de här vindarna stoppas. Så att på nordsidan av nästan alla Kanarieöar, där stoppas nordostpassadvinden, eller Los Alisios som de heter på kanarisk spanska. Alisiosvinden är väldigt viktig. Det är det som gör att man har grundvatten på öarna. Och därför är det alltså mer grönt på nordsidan och mycket mer torrt på sydsidan på de flesta Kanarieöar. Inte så mycket, man märker inte det här mycket, så mycket på Lanzarote och Fuerteventura, för de öarna är inte speciellt höga. Men på de andra Kanarieöarna så är det så. Naturligtvis väldigt mycket på Tenerife eftersom vi har Spaniens högsta topp där. Nordsidan väldigt fuktig och sydsidan väldigt torr. Här på lilla La Gomera, uppe i bergen här på nordsidan, är det omkring 800 mm regn på ett år. Medan den nere vid havet på sydsidan är omkring 200 mm regn på den här lilla ön. Här växer det naturligtvis bättre. Längst ner i dalen, längst ner i Ermiwa-dalen, där har vi bananer. Det finns många växter som är speciella för La Gomera. Och här och var på vänster hand kan vi se då och då lite taklök. Taklök, det är en specialitet för La Gomera. Man ser dem som klistrade vid klippan. Och just nu så blommar de. Det växer ut som en liten stängel mitt i taklöken. Och de här finns flera varianter som är helt unika för La Gomera. Här är, ser vi dem som här uppe på vänster hand till exempel. Där har vi dem. Och här också till vänster. Och nu till vänster så kan vi se en väg. Den här vägen, den går över till sydsidan på ön. Den går också upp till El Cedro. El Cedro, det är det vi har rakt framför oss. Här har vi en subtropisk djungel. Man går upp här, det finns vandringsstigar upp för de här väldigt branta bergsväggarna. Så är det lianer, det är som en djungel. Som man tänker sig en djungel. Men det är alltså inte lika varmt som i en tropisk djungel. Det är en subtropisk djungel. Men väldigt, väldigt fuktigt där. Här på Gomera så finns Kanarieöarnas enda permanenta vattendrag. Uppe i El Cedro har vi en bäck som det finns vatten i hela året. Och det dammar över hela La Gomera och de är väldigt viktiga. Från maj nu till september vet man att det kommer inte att komma en enda droppe regn. Och problemet är ju då som sagt att det har nästan inte kommit någon regn under vintern heller. I den här tiden på året ska den här dammen vara full. För de som har bananplantager där nere vid havet, de vill naturligtvis kunna bevattna sina bananplantager också under sommaren. På Gomera har vi 6 kommuner. Var kommun har minst en sån här damm. Ja, 6 kommuner, 22 000 personer. Så det är inte så många i var kommun. Här i Ermiwa så finns det 3 000 personer. Det är helt galet i Spanien när det gäller administration. Om det är någon som vill veta varför det går dåligt med Spaniens finanser, så kan man ju tänka bara på alla det som administrerar det här landet. Det är 8000 kommuner i hela Spanien. Sen så finns det administration på provinsnivå. Vi har 52 provinser. Sen finns det administration på autonom nivå, alltså det finns 17 autonoma regioner, och så har vi då nationellt styre. Och till det så kommer alltså östyren på Kanarieöarna, som var ö har sitt östyre, också lilla El Hierro där det bor 10 000 personer. Det finns ett östyre och 2 kommuner.
fem år sedan fanns det en kommun på Älgarå, men så tyckte man att det var för få, så därför är det nu två kommuner där. Ja, som sagt, växer det väldigt bra här på Migvadalen. Att komma till Aulo, det är en plats som är, ja, det är nästan omöjligt att ta sig dit om man inte tar den här vägen. Innan vägen byggdes så bodde folk också i Aulo, och de tog sig dit per båt. Det finns en liten strand längst ner, vi ska se strax. Och man kunde också ta sig till Aulo genom att klättra, vi ska säga det också. Aulo alltså Lagomeras minsta kommun, och här bor det 1800 personer. Långt där nere på höger hand finns en liten strand. Eller minst med en liten stenblock nere vid havet. Och helt högt ovanför Aulo, här har vi den övre delen av Aulo. Man klättrar emellan den nedre och den övre delen. Och det låter ju verkligen otroligt. Det finns en kyrka, en liten kyrka. Mitt i Aulo, det är San Marcos kyrka. Och bara om några dagar, nu ska vi se vad är det för datum idag. Var det 19 mars? Ja, just det, 19 är idag, ja. Den 24, om 5 dagar, då är det stora händelsen här i Aulo. Då firar man San Marcos-festen. Säkert är det så att man förbereder redan nu. Man plockar blommor, man plockar vita blommor runt om på ön. Här växer till exempel vild fredskalla. Och man har också planteringar med rosor och liljor och krysantemer. Det ska vara vita blommor, och de dekorerar man inne i kyrkan med. Helt otroligt mängd med blommor där inne i kyrkan. Sen tänder man eldar också på San Marcos-festen. Och de här eldarna hoppar ungdomarna sedan över. Strax på vänster hand kan vi se den trappa man tar först när man ska upp, högt upp i klippan. Nu är det sagt att det har varit problem sedan i fjol när det regnade så mycket, så en del av stigen rasades. Men här börjar den i vart fall, här till vänster. Nu, där ser vi hur det går upp, där går den upp. Och vad har vi mitt i Aulo, om inte en fotbollsplan här också. Och så ser vi bananplantaget. Vi kan se där framför oss här. Så lite till höger så har vi terrasser med bananer som inte växer då hit. Och det är ju för att det inte har regnat. Om man inte har den här dalen, där har vi Lassopossas, där har vi restaurangen. Lagomera är en helt otrolig ö, speciellt när det gäller terrasserna. Ni har säkert märkt att det är terrasser lite överallt. Och man har byggt terrasser, ja, överallt där det går att bygga en terrass. Och man har också byggt där det inte går. Ja, det är helt otroliga ställen man har byggt terrasser på. Och ungefär 10% av Lagomera, det är terrasser. Under 1900-talet byggde man ut terrasser överallt för att befolkningen växte, och det fanns inte tillräckligt med mat till alla här på ön. Jo, för att man hade haft goda inkomster av bananexporten, och man fick tillgång till mediciner och så i början av 1900-talet. Så befolkningen växte. Men sedan var det spanska inbördeskriget från 1936 till 1939, och sen kom andra världskriget. Det var ju inte något krig här på Gomera, men ön blev helt isolerad. Ingen köpte bananer, man fick inte pengar från något håll. Och den stora befolkningen här på ön, som blev omkring 30 000 i mitten på 1900-talet, de fick lov att försöka överleva på det som jorden gav. Ja, alltså, det var fler som bodde på Lagomera i mitten på 1900-talet än idag.
men det fanns inte tillräckligt med mat. Befolkningen svalt på 30, 40 och 50-talen. Och man byggde som sagt terrasser överallt. Vi är strax här nere i dalen. Det är terrasser på ställen som man, ja, möjligtvis en bergsjuriket kan gå där. Men hur man kan plantera, det vet jag inte här, ser ni till höger. Där jag bor på Tenerife, det är en liten gata. Och på den gatan så bor det folk som är från La Gomera. Och de är äldre allesammans. Och de har berättat för mig hur det var att leva här på La Gomera när det inte fanns mat. Speciellt en av mina grannar, en av mina naboer, han heter Don Pablo. Och Don Pablo, han har berättat att det var väldigt hårt att leva här då, när det inte fanns mat. Han berättar att de levde av ormfunksrötter, av rot från drängnet. Och man gick upp i skogen och försökte finna mat där. Och man plockade ved i skogen och så fanns det en liten fiskfabrik nere på sydsidan. Och där kunde man få lite fisk och man betalade med ved som man hade plockat. Ja, det är intressant att höra när Don Pablo berättar. Men det är lite problem med Don Pablo. Det är så att man vet inte riktigt om allt det han säger är sant. Nej, just det. Så sa han till exempel, ja, vi hade dåligt med mat på La Gomera, men vi åt aldrig gammalt bröd och aldrig gammal soppa, sa han. Vi spiste aldrig någon gammal bröd, aldrig någon gammal soppa. Nähä? Men vadå? Den som har gammalt bröd, man kan väl doppa det i soppa eller vad som helst? Nej. Aldrig, ja. Och har man gammal soppa, jag menar, man lagar soppa en dag, man kan väl värma soppa nästa dag? Nej, aldrig, säger han. Men varför då Pablo, säger jag. Ja, sa han då, det var ju så att vi hade ju inget bröd och vi hade ingen soppa. Nej, då blev det aldrig något gammalt bröd och aldrig något gammalt. Gjord på puppa, gräskarlsuppe, ska vi få. Och de ställer fram skålar med mojo picón, alltså med den röda kanariska såsen som är god att ha i soppan. Kan vara stark, men det är gott så. Pröva på brödet också. Sen så ska vi få kyckling med ris, kylling med ris blir det. Och efter det så blir det glass, ris och bananer. Till maten så dricker vi vin och vatten. Vinet är inte från La Gomera, det är allt för liten produktion av vin här på ön för det, utan vinet är från spanska fastlandet. Under måltiden så kommer vi då att få en demonstration av silvospråket. Och jag vill ha hjälp av er. Det är nog flera guider som gör demonstrationer samtidigt och vi vill ha lite hjälp med att göra den här demonstrationen. Och så har vi några buskar vi kan se på här till höger som blommar lite här till höger där och här till vänster. De här buskarna, de har vi en släkting till i Skandinavien. Alla skogar är täckta av ljung. Och det här, det är ljung, det är ryssling det här. Men det är alltså trädljung. Trädryssling. Den kan bli 20 meter hög här. 20 meter hög ryssling, vad tror ni om det? Nu ska vi se, här till vänster, här har vi ingången till parken, de gula blommorna vi ser, det är Thank you.
Oh,